Hej på er! Idag så tänkte jag att jag skulle djupa en ögonskuggspalett, nämligen Florapaletten från Odens Eye. Och det här är min look med de färgerna. Och vill du se hur jag gjorde det så titta vidare. God morgon på er. Hoppas det är bra med er. Alltså jag har såna vårkänslor, eller vad kan det annars vara? Jag satte på mig mina kläder och sen så gjorde jag mig redo för att börja filma. Men alltså, jag höll på att svettades ihjäl. Jag visste inte vad jag skulle ta vägen. Så att jag har slängt av mig mina byxor. Jag har slängt av mig min BH. Jag var tvungen att öppna fönstret till och med. För att jag tycker det är för varmt här inne. Och är inte det vårkänslor, så vad är då vårkänslor? Va? Släng av sig BH och byxorna. Nu är jag redo för våren. Kan vara så att det är lite TMI, men det struntar jag i. Det här är min kanal. Jag får se vad jag vill på min kanal. ja men då så. Då har vi satt ribban för den här videon, eller hur? Och idag ska vi göra en sån himla rolig video, tycker jag i alla fall. Vi ska nämligen prata om kaffe. Nej, vi ska inte prata om kaffe. Men är inte kaffe helt underbart? Va? Oj, oj. Nej, men vi ska göra en jättekul video idag. Jag ska nämligen försöka att djupa en av de här nya paletterna som Odens Eye precis gav ut. Odens Eye gjorde ju ett collab med 3 stycken influencers som finns på YouTube. Däribland den kvinnan som har kanalen Makeup Just For Fun. Och henne följer jag och jag tycker hon är jättebra. Det jag gillar med hennes kanal, det är att hon är så himla duktig på att beskriva färger. Och hon är så duktig på att jämföra färger. Jag lär mig väldigt mycket av hennes videor. Sen tycker jag att hennes sminkning är ganska nedtonade. Så de kanske inte är jätteutmanande för mig. De kan vara utmanande för mig i den mån att jag kan ta till mig att inte alltid göra såna här sminkningar bam in your face liksom. Utan man kan faktiskt ha grönt och tona ner det. Det behöver inte vara så här. Det behöver inte vara den gröna. När det här samarbetet lanserades så var det med orden perfect world. Och det tilltalade mig väldigt, väldigt mycket. Men sen när jag fick se paletterna så såg jag att de här paletterna var inte för mig. Jag tycker jag känner igen dem från andra paletter jag har. Paletten som mina ögon fastnade på var just den här gröna som Makeup Just For Fun gjorde. Och grönt är min favoritfärg, så att det är helt naturligt. Men sen när hon öppnade den, när man fick se innehållet, hur den såg ut, då kände jag att, nej men alltså, jag känner igen de där färgerna. Det är ingenting nytt. Jag tror jag kan djupa den här paletten. Och jag tänkte att jag ska försöka göra det med de ögonskuggor jag har från Odens Eye. Då blir det ju rättvist så att säga. Den första paletten som jag tänker på, det är ju Angelicas palett. Jag tycker jag ser flera skuggor av de här som jag skulle kunna använda. Så där kanske. Och vilken var det mer? Den här kanske. Hon har ju med en grön turkos. Och den tänkte jag skulle kunna vara den där. Sen är det ju någon typ av gul. Då har jag ju den. Sen är det ju 3 lila med. Den här lila kanske skulle kunna gå för den ljuslila. Ska vara en skimrig lila också. Jag vet inte om den skulle funka till det. Ska vi se. Här har vi ju den här mörklila.
Så mörk lila där och sen ljus lila från den här Norn kanske. Jag provar. Jag ska ta och swatcha här på min arm. Hur ska vi göra här? Jag måste stänga av. Jag har ju alla mina bilder på min mobil. Det här är då nackdelen med att filma med en mobil. Men så får det bli. Åh jäklar vad kul det här var. Det var inte lätt, men det var roligt. Då ska jag visa här min snygga swatch här. Då ska vi se så att jag säger rätt. Börjar härifrån tycker jag. Då är det här en mörk lila och då tog jag den där ifrån hela paletten. Sen är det en grön och då tog jag den gröna från Norn-paletten. Sen är det en ljusare lila. Då tog jag den. Sen är det en gul. Och nu tog jag faktiskt den där gröna från hela paletten. Den är lite för grön. Men när vi sätter på den på ögat så kommer vi inte se någon skillnad. Sen är det en grön. Och då tog jag den från hela paletten. Sen är det då den här turkosgröna eller aquagröna eller vad man ska säga. Då körde jag den. Sen kommer det en brun och då tog jag den bruna. Sen är det någon typ av lila. Tog jag den där lila. Sen kommer vi till den där. På den size sida så ser den ut att vara ljus beige eller ljus aprikos eller någonting sånt. Lite svårt att se. Men den hittar jag inte i någon av de här två paletterna. Så då tog jag fram den här. Saga av Freja. Och längst upp här så hittade jag Love. Den använde jag och då tycker jag att jag kom ganska nära. Sen är det en vit skimmerskugga längst ut. Och de jag har är ju duochrome eller multichrome. Men jag tycker inte att jag ser det i den vita som är på bilden. Men det är en vit skimmerskugga. Jag tog den här. Det hade kunnat gått att ta den här också, men här ser ni att den är ju väldigt rosa eller grön i paletten. Men jag tror nog att den här var lite bättre då faktiskt då. Så det här är då mitt försök till att djupa den här Flora-paletten. Det är ju självklart ingen exakt djup. Men jag tror det skulle kunna funka att göra någon look med de här skuggorna och få det se ut som en look från den paletten. Och det tänkte jag att vi skulle testa nu. Jag har sett vad hon har gjort för looker med paletten. Men jag får väl freebasea lite grann känner jag. Då är frågan, ska jag gå på grönt eller ska jag gå på lila? Den här var ju fin men den passar ju inte till min blus. Jag börjar med att lägga den i globlinjen. Och sen så tar jag den i yttre vrån. Sen tar jag den på locket och sen den eller den. Skimmerskuggan. En sån här video tycker jag är jätteroligt att göra. För det här utmanar verkligen mig att bli duktigare på smink och på färger. Den utmaningen hade inte jag fått om jag hade köpt den här paletten. Och det var verkligen en erfarenhet jag fick från tidigare köpstoppsår. För att när man köper en ny palett, då kan man ju inte den paletten. Man har ju ingen aning om hur den funkar. Det tar ett tag att lära känna en palett. Och veta vilka skuggor som är bra eller inte och sådär. Och om man hela tiden provar nya paletter, så missar man ju liksom den här
känslan av att våga utmana sig själv lite grann, tycker jag. Det handlar bara om den här first impression hela tiden. Så tänker jag i alla fall. Då börjar jag med den här lila då från Norn. Har du köpt någon av de här paletterna? Vilken då? I så fall. Och vad tycker du om dem? Eller de kanske inte har kommit än, vad vet jag. Det är det som är så spännande, tycker jag, nu. Med vad man köper och inte köper för paletter. Eftersom det handlar ju väldigt mycket om tycke och smak. Och sen handlar det ju också om vad man har. Ju färre paletter man har, desto större skillnad gör det ju att köpa en palett. Att tillföra nya färger och texturer till sin samling. Och någon palett som för mig då upplevs som onödig kan ju för en annan person upplevas som helt nödvändig, därför att man har liksom ingen av de där färgerna tidigare. Och en sån sak tycker jag i alla fall är bra att tänka på när det kommer en ny palett, eller som i det här fallet då, tre stycken nya paletter. Att tänka på vad har jag för behov? Vad tillför den här då till min samling? Är den unik? Är det någonting som jag har letat efter, saknat? Eller är den bara, ja. För såklart är det ju så att skillnaden är ju att i den paletten nu då som jag djupar, där får man alla färger i samma palett. Medan jag nu fick leta i tre olika paletter för att få ihop någon typ av djup. Så här gör jag väldigt mjukt och väldigt fint, tycker jag. Då ska vi gå in med den mörkare lila. Tar jag den ifrån hela. Den är verkligen fantastisk. Det är väl så att Norn är den sista paletten med den förra formulan. Och hela då, det är ju en palett med den nya formulan, om jag har förstått och minns vad Angelica Nyqvist sa. Jag upplever ju att hela paletten är mycket mer pigmenterad än Norn. Och den här lila är ju fantastiskt bra att packa på lite grann i början för att få någon typ av struktur. Men jag tycker det är snyggt när man liksom lyfter upp skuggorna. För då får man ju verkligen det här lyftet till sina mogna ögon här. Och det är perfekt för mig som har djupt liggande ögon att lägga en väldigt mörk skugga i det här problemområdet, eller vad man ska kalla det. Och så här
är det ju jättebra även att lägga skuggor om man har hooded eyes. Jag tar den här ljusare lila och använder den för att sudda. Börja med att sudda inåt. Och sen lägger jag den precis kant i kant här uppe. Åh, vad härligt det var att få in frisk luft. Oj, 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 oj. Hur ska det bli i sommar? Va? Ska det bli lika varmt i sommar, tror ni? Uff, va? 35 grader. Det var ju 3 sådana toppar med extrem värme förra sommaren. Och det var fullt vid varenda badstrand. Oj, oj, oj. Jag ska lägga på lite foundation under ögonen. Alltså inte concealer, utan jag kör samma foundation. Jag vill inte ha så tjockt under ögonen. Men i och med att det är lila jag håller på med, så vill jag ju inte att min eventuella lite mörkare ton under ögonen ska se lila ut. Så där. Sen så sprayar jag på borsten. Och sen så går jag över igen. Då tycker jag att produkterna smälter in i huden på ett jättebra sätt. Och så slipper man få onödiga rynkor. Nu ska jag lägga på den där lila under ögonen. Du som tittar på min kanal just nu, är du en ny prenumerant eller har du hängt på min kanal länge? Och kan du se någon förändring på min kanal? Kan du se någon förändring i min sminkteknik eller hur jag tänker? Och då menar jag inte att, ja, nu har jag börjat med ett low buy. Det gjorde du inte förra året. Inte så, utan mera, tycker du att jag har utvecklat min sminkteknik? Tycker du att jag har fastnat i samma sminkteknik? Tycker du att det var bättre förut när jag gjorde fler såna här get ready with me? Alltså, jag sminkade mig för att åka till jobbet. Berätta. Berätta vad du tycker. Och vilka videor tycker du mest om? Tycker du om när man visar nya produkter som man har köpt? Jag har ju väldigt mycket produkter som inte jag har visat på kamera än. Skulle du vilja se sådana videor när jag visar att, ja, men det här är alla mina produkter nu från Odens Eye, eller det här är alla mina paletter från Odens Eye. Eller, ja. Nu fortsätter jag att sudda längst ut här nu då. Så att det blir även mjukt här i kanten.
Det går ju att se, ja, men ganska mycket statistik i alla fall för sin kanal. Men sen så är det ju ändå intressant att veta hur, men du som tittar, hur upplever du? Ja. Ja, men gör färdigt allting först då. Ja. Vi ska åka på en liten roadtrip idag. Vi ska iväg och hälsa på Elinor som bor i Fagersta. Så ska vi klippa klona på Elsa först. Nu ska vi se, vad gör jag här? Jo, jag sa att jag skulle ta den där ljusgröna som hette det mossa eller någonting. Hette den moss? Jajamän, det gjorde den. Nej men det är ju alltid roligt att höra vad just du tycker. Det går ju att visa vad som helst med statistik, men det är ju kul att höra från dig som väljer att klicka på min kanal hur du tänker och vad du upplever. För det är klart att man har man följt någon person länge, så är det klart att man ser förändringar på kanalen. Eller så ser man att, oj, här har du verkligen fastnat i samma hjulspår. Jag har ju självklart analyserat min egen kanal. Det gör jag ju alltid i slutet av ett år. Inför nästa år. Fundera på vilka videor som jag tycker är roligast att göra. Även vilka som är enklast för mig att göra, vilka som går fortast att göra och vilka videor som kräver massa förberedelser och research. Och det som hindrar mig från att göra mycket videor, det är ju alltså tiden. Jag hinner inte. Jag har så mycket idéer i mitt lilla huvud. Men jag hinner inte. Så jag behöver för min egen del göra en plan både för mer komplicerade videor, men även en plan för enklare videor. Den här videon var ju någonstans mittemellan. Det krävde ju lite förberedelser. Jag var tvungen att leta fram mina paletter och visa dem. Och sen så behövde jag ju leta fram någon bild på swatches på den här paletten jag skulle djupa. Och sen var det ju en utmaning då att hitta djups. Men nu när jag sitter och sminkar mig, då är det ju liksom, då bara gör jag ju det. Då krävs det ju ingenting direkt. Det här är ju bara avkoppling för mig. Ja, jag tror att du förstår vad jag menar. Ska jag ta och ta. Vilken var det? Precis, det var ju den eller den jag pratade om. Jag tror jag tar den här ljusaste. Från hela paletten. Jag tar den på mitten då. Oh. Den här hela paletten är verkligen så himla fin. Och så bra.
Angelica, hon sätter ju inte sitt namn på någonting som är dåligt. Det är härligt när man ser det. Sen då, i inre vrån. Ja, men det är väl den då. Den här är ju multichrome. Det skulle ju då ha varit en mer vit, tror jag. Men det får vara så här. För det här är ju då en multichrome. Det är ju rosa grönt verkar det vara. Nu har inte jag sett någon video på vad hon har gjort för looker. Makeup just for fun på sin kanal. Men jag vet ju att hon brukar ju göra ganska nedtonade looker. Jag tror inte hon har satt ihop de här färgerna. Faktiskt. Men jag tycker det är häftigt. Alltså grönt och lila är ju väldigt snyggt tillsammans tycker jag. Och i och med att det ändå är en dämpad lila och en dämpad grön. Så blir det inte riktigt det här skrikiga. Visst är det en kraftig look. Absolut. Men det är inte att det skriker påskkärring av mig. Tycker inte jag i alla fall. Vad tycker du? Kanske sitter och... Åh, hjälp! Vad gör hon? Åh, titta så fint mitt hår här. Jag tvättade det igår. Så himla blankt. Håller på att prova en produkt. För Lykos räkning. Jag har blivit testperson igen. Roligt, roligt. Så att jag håller på och testar någonting. Vi har en månad på oss att testa. Så att tänkte jag skulle tvätta håret en gång till. Och sen göra en recension. Av den. Använder den här gamla godingen. Med de här ögonen, då vill jag ha en neutral läpp. Och den stavas Charlotte Tilbury. Åh, vad skönt det var med fönstret öppet. Och det är inte dugg kallt heller. Jag tror inte ens att mina blommor tyckte att det var kallt. Iconic Nude. Den här läppennan såg jag ju Little Sister Holmgren använda. Och den här kombon då med läppstiftet
Kim KKV. Det har ju blivit min favoritkombo av Nude Lip. Hon är ju gravid nu. Tänk vilken babyboom det har blivit på YouTube. Ja. Det blir ju himla intressant att se vad som kommer hända nu med de här tjejerna som har kanaler och får barn. Kommer de orka? Kommer de hinna? Kommer de vilja fortsätta med YouTube? Det blir faktiskt väldigt spännande att se, tycker jag. Kommer deras kanaler ändras? Kommer de byta inriktning? Kommer det bli mer vloggar? Alltså, man ändras ju när man får barn. Man får andra intressen, man får andra värderingar. Någonting som ansågs vara jätteviktigt tidigare, det förlorar helt intresse. Och tvärtom, jag fick ju tvillingar först. Så att för mig så blev ju mitt liv helt annorlunda. Jag hade ju alltid ett barn vid barmen, skulle man kunna säga. Nej, men det var faktiskt så att i början så gick de verkligen omlott. På förmiddagen då, den ena kunde jag amma och sen så somnade hon i 4 timmar. Och då var den andra jättepigg. Och så gick man runt med henne då och gjorde massa grejer och sådär. Och sen började hon gnälla och bli trött. Och typ samtidigt som hon gnällde och blev trött, då vaknade den andra tvillingen. Och sen så hade jag henne uppe i 4 timmar. Sen kunde det bli så, om jag hade tur där, lite grann på eftermiddagen, då kunde jag en halvtimme gå och lägga mig och vila. Samtidigt som båda sov, eller båda var mätta och glada och lugna i alla fall. Och när min man då kom hem på kvällen, då stod jag ofta med 2 bebisar så här, som, och de var bara liksom allmänt missnöjda med tillvaron av någon anledning som jag inte visste. Och då bara lämnade jag över till honom och så gick jag in och tog min morgondusch 6 på kvällen. Och sen var det bara att sätta sig och dubbelamma igen. Så mitt liv ändrades ju väldigt mycket. Men det behöver ju inte vara så för alla. Alla får ju inte tvillingar till exempel. Alla har ju liksom inte... Ja, alla barn är ju olika och unika och sådär. Men det ska bli riktigt spännande att se här nu vad som händer framöver på YouTube. Med den här babyboomen som det är. Och likadant, de som inte får barn, kommer de köra på som vanligt eller kommer de ändra sitt content? Varför skulle de ändra sitt content? Inte vet jag. Men det känns lite spännande i alla fall att se. Ska jag fylla i min kinskugga kanske lite grann? Jag tar den här paletten från Lyko. Så fin contouring palett så. Går in med den mörka. Tycker det är fint att markera kindskuggan så här. Det där räcker nog, tycker jag. Det här är dagens look. Och det är mitt svar på Dupe för Flora-paletten från Makeup Just for Fun.
Tack för att du tittade. Ha en jättefin dag. Så ses vi nästa gång.